Ready? Watch the game. Ja, det är Adam Westberg. Det är Filip Trygg som har ledningen för Adam Westfeldt och sen har Andreas Skeppstedt. Wow! Kroppen, ajajajaj! Dubbelhopp, det var snyggt, men det gick inte riktigt bra där. Vi har 410 Adam Westfeldt som tog över där. Ligger upp i ledningen. Efter honom har vi nummer 136 Andreas Skeppstedt. Nu är det långt mellan cyklarna och Adam kommer rulla in över mållinjen här för Andreas Skeppstedt. Och Filip Trygg är uppe på cykeln igen. Han gjorde ett jättesnyggt hopp, men landningen höll inte hela vägen. Men han klarade sig helt innan det där. Spottade ut gruset och på väg över sista raken till en stor applåd